Idag är det Martina och jag som ska hålla i dagens lärarfika. Och Martina, vem är du? Ja, jag heter ju Martina och arbetar i Malmö på grundskoleförvaltningen på den delen som heter digitaliseringsenheten. Och där har jag ett uppdrag att samordna våra verksamhetsnära insatser ut mot skolorna när det gäller IKT. Så att det är väl ett av mina uppdrag kan jag väl säga. Och sen så har jag ju ett uppdrag här i GIEC Sweden också som en Inspire Captain. Så det är väl det vi tänker att vi ska göra idag, att inspirera andra till att titta på det här med Google-certifierad pedagog. Absolut, och det ser vi, eller jag, väldigt mycket fram emot. Jag heter Rakel Cedersjö och jag är lärare sedan många år. Just nu jobbar jag som ledningsstöd på en skola i Mölndal. Och jag är då också Google-certifierad, både trainer, innovator. Och så är jag också en captain i GIEC Sweden. Jag är Learn Captain och jag gillar ju att lära mig nya saker. Så det ska jag också försöka göra idag. Så det ska bli spännande. Så det är alltså vi i GIEC Sweden. GIEC Sweden är alltså GEG. Det är en Google Educator Group. Och sådana grupper finns det över hela världen. I olika länder. Och vi är alltså en ideell grupp som försöker att arbeta för att utbilda och utveckla arbetet med Google Workspace i undervisningen och sprida goda exempel. Och det ska vi försöka göra idag också. Så, någonting som jag har glömt, Martina, annars så sätter vi igång nu, va? Ja, nej, men jag tror att vi har fått med det mesta. Så att jag tänker att vi startar väl med dagens upplägg helt enkelt. Ja, just det. Vi tänkte ju vi skulle börja lite grann att Martina ska berätta om bakgrunden till det här certifieringen i Malmö och syftet med det. Och sen har vi Peter och Tanja som ska komma och berätta lite grann hur de ska deras arbete om att stödja skolorna i det här arbetet. Och sen kommer då höjdpunkterna där vi har pedagoger från Malmö som ska berätta om det här, hur det funkar och deras erfarenheter. Och sen efter det så tänkte vi att vi ska försöka att svara på lite frågor. Hoppas att ni har lite tankar och funderingar som ni vill dela eller ta upp här med oss. Och det här är ju ett, vi kallar det ju för lärarfika här nu. Här ser ni, har jag ju min fina mugg här. Ni får jättegärna gå och hämta en kopp eller någonting att mumsa på eller så. För det är alltså bara trevligt, det behöver inte vara så högtidligt där. Och vi kommer att hålla på ungefär i 45 minuter, räknar vi med. Men känner du att du behöver gå eller du har annat för dig så är det bara att du hoppar in eller ut som du har lust. Det är inga problem. Så att vi ska ha lite fika, en liten trevlig stund och skriv i chatten om det är någonting. Jag kommer lägga ut länkar där och försöka hålla koll på om det är någon som vill säga någonting. Så! Rakel, vi har redan någon som räcker upp handen faktiskt. Ja, men vad trevligt. Ska vi släppa in Pernilla? Det är väl lika bra. Hade du en fråga, Pernilla? Hej, nej det har det inte. Jag kör bil samtidigt och så trillade telefonen ner. Då råkade jag peta på här. Trevligt att få lov att vara med i varje fall. Trevligt, kör försiktigt nu bara så att det inte händer någonting. Ja, tack. Tack. Kul att du är med, Pernilla, och kul att alla ni andra också är med här. Jag kan väl lägga den här länken i chatten här. Här ser ni en länk till ett dokument som är delat med er. Och här får ni jättegärna ha det öppet i en flik och skriva här funderingar, tankar. Får gärna skriva ditt namn eller mejladress om du vill ha kontakt på något sätt eller så. Så kan vi följa upp det i lugn och ro. Bra. Mm. Så Martina, hur har du i Malmö planerat detta? Ja, när man vill väl börja med att säga att i Malmös grundskolor så satsar vi väldigt brett på att kompetensutveckla personalen och indirekt eleverna i Googles verktyg. Och det gör vi genom att uppmuntra till att man tar en utbildning i Googles verktyg och sen också certifierar sig och visar att man har de här kunskaperna. Men
allting handlar ju om att vi har en övergripande IKT-handlingsplan som har ett syfte att stödja grundskolans digitaliseringsprocess. Att se till så att skolornas digitala kompetens och digitala mognad ökar. Och det gör vi genom att varje år följa upp hur de skattar sig i ett självskattningsverktyg. Hur de skattar sin digitala mognad i sin verksamhet. Och det gör vi en gång om året. Och sen är den datan också ett underlag i vårt systematiska kvalitetsarbete. Och i det här arbetet då, för att vi vill ju att skolorna ska komma upp till en viss nivå i den här självskattningen. Och då krävs det också att man har en viss andel av personalen som ska vara Google-certifierade på nivå 1. 30% av personalen faktiskt. Den pedagogiska personalen då. Så att det är därför vi idag vill inspirera lite kring hur vi i Malmö har lagt upp det här arbetet. Hur vi har organiserat vårt centrala stöd till skolorna. Stöttar upp ute på skolorna. Där skolorna sedan arbetar vidare med att certifiera sin personal. Så att vi ska försöka sprida lite ljus över en av våra skolor här idag och hur de arbetat. Så att, men det handlar ju om att vi har en digital ekomiljö i grundskolan i Malmö som, där alla elever har varsin Chromebooks och att vi har då, Chromebook heter det, och att vi har Google Workspace for Education. Och det, då vill det ju till att vi kan hantera alla de verktygen på ett pedagogiskt sätt i undervisningen. Och att ett verktyg kan användas på väldigt många olika sätt i många ämnen. Det jobbar vi väldigt mycket med på bred front. Så då tänker jag ju att jag skulle vilja börja presentera två av mina kollegor. Peter Rosenqvist och Tanja Gorgi som är då jobbar centralt på digitaliseringsenheten och har varsitt ansvar för ett utbildningsområde. Så jag tänker om jag börjar med dig, Peter. Hur skulle du beskriva ditt arbete ut mot skolorna? Ja, först och främst så vore det roligt att berätta att jag är certifierad Google Trainer och även Innovator. Och att jag nu för tillfället går åt en utbildning som till Google-certifierad coach. Jag jobbar en del med utbildningar i bland de skolor jag har i Googles verktyg. Och jag stöttar också i frågor som rör digitalisering. Jag har kontinuerliga möten med de skolor som jag har ansvar för. Och vi diskuterar allt från lågt till högt. Allting som gör att vi kan gå i riktning framåt i allt som rör frågor kring digitalisering i stort. Så vi utgår från den självskattningen som har gjorts eller håller på att göras just nu fram till sista mars som är deadline. Och så utgår vi från den, analyserar självskattningen och sen går vi vidare och tittar på vilka områden som vi kan vidareutveckla och förbättra. Och därefter så skriver skolan digitaliseringsplan. Och sen sista steget är ju då själva utförandet, att man ska genomföra det som står i digitaliseringsplanen. Så jag är ett gott stöd till IT-pedagoger ute på skolorna och gör mitt bästa för att stötta upp. Men Peter, håller du i utbildningar för personalen eller gör man det själv? Jag brukar ibland åka ut till skolorna och hålla i utbildningar för personalen. Sen finns det också IT-pedagogerna ute på skolor som är väldigt duktiga och väldigt kompetenta att hålla i utbildningar. Så att det är många IT-pedagoger som gör det själva också. Men finns det ingen som kan göra det på skolan så åker jag ut och stötta upp med den kompetens som jag har och hjälper till att utbilda lärare och pedagoger och skolpersonal. Tack så mycket, Peter. Vi tar dig, Tanja, då. Vem är du? Ja,
Jag är verksamhetsnära IKT-pedagog, jobbar då på digitaliseringsenheten i Malmö stad. Och jag har ansvar för 14 skolor där vi, som precis som Peter och Martina berättar, utgår från självskattningsverktyget. Där vi har som mål att varje skola har minst 30% certifierade Google-pedagoger. Det är ett av målen från självskattningen. Och då utbildar jag antingen IKT-pedagoger eller personalgrupper utifrån behovet på varje skola. Och då har vi ju väldigt mycket resurser som vi har skapat fram i vår arbetsgrupp och digitaliseringsenheten som jag utgår ifrån. Och det kan vara filmer och det material som... Och det här materialet är, det måste jag säga, satt i en pedagogisk kontext. Så att när vi är ute och utbildar så har vi ett gediget material som knyter an till verksamheterna. Som är väldigt lätt att ta till sig och väldigt lärorik också. Så att tycker att vi har jobbat fram det väldigt bra på det viset. Mm. Jag frågar dig, Tanja, ja. Har ni avsatt tid eller är det så att alla ska göra visst antal timmar per vecka? Eller hur har ni lagt upp det arbetet? Hur menar du? Att de gör de här Google-certifieringarna. Mm. Ja, det är lite utspritt över terminen. Nu har jag haft en utbildning faktiskt för en rektor och fritidspedagoger. Och då har vi spritt över terminen. Så att de har fasta träffar men också självstudier. Så i mitt område har jag en rektor som har tagit GCP level 1. Så att det är lite olika på skolorna. Och sen på en annan skola så har jag utbildat en IKT-pedagog som har tagit med sig det här kunskapet vidare till personalgruppen och där har det varit väldigt bra resultat på den skolan. Så de har gått från 5% till 45% Google-certifierade pedagoger på väldigt kort tid faktiskt. Mm. Har det varit motstånd eller något svårt att få med alla pedagogerna i det här arbetet? Det kan ni ju svara på allihopa här. Mm. Den pedagogen som jag har ett nära samarbete med, hon har mött både och motstånd men också engagerade. Så att i början när hon bildade en grupp så var det faktiskt hälften som hoppade av. Och hon gav inte upp, hon var väldigt... entusiastisk och engagerad och liksom så blev det till slut 3-4 som klarade och sen de som hoppade av blev de också sugna på detta så att till slut så blev det fler och fler som var intresserade och fick utbildning och klarade provet så det blev runt 45% ligger de på nu. Det är fantastiskt, Tanja. Hur många i personalen i antal handlar det om här då? Oj, det vet jag inte riktigt. Det är ganska många ändå ju. Ja, det är ganska många. Jag tror 25 tror jag. Då blir det en positiv spiral att fler och fler känner att det är roligt att hänga på. Ja, det blev väldigt positivt. Sen har hon också förankrat detta i ledningsgruppen. Att det är jätteviktigt och på något vis så hade också ledningen satt krav mot personalen och önskat att fler och fler ska certifieras. Mm. Martina, är det så att var det här någonting att alla rektorer skulle gå ut med detta eller var det upp till varje rektor?
I och med att vi har med detta i vår handlingsplan så är det ju någonting som gäller för alla skolor. Så det är ju alla skolors mål att man ska uppnå just den här 30-procentiga andelen av personalen. Och det är ju en blandad sorts människor som gör de här certifieringen, precis som Tanja berättade. Det kan ju vara rektorer eller skolledningen som faktiskt satsar på att certifiera sig för att förstå vad det handlar om. Till allt från lärare i högstadiet ända till fritids. Så att det finns många olika personer på en skola som kan certifiera sig hos oss. Mm. Är förskolan också med? Nej, förskoleklass. Ja. Spännande. Det är jättespännande. Jag har inte fått in några frågor här, så jag antar att ni tycker att det är självklart allting. Så det var jag som tycker att det är jätteintressant att höra. Ja, nej, men jag tycker att vi ska släppa in vår hedersgäst idag. Absolut. Som är då Malin Stissel Åkerström. Välkommen. Tack så mycket. Vem är du? Jag heter Malin Stissel Åkerström och är lärare i matematik, teknik och NO. Men undervisar bara i matematik och teknik och har ett 25% IKT-uppdrag på min skola, Mellersta Första skolan, som ligger centralt i Malmö. Och jag är ju också då processledare och förstelärare i bland annat digitalisering och har skapat och leder en digitaliseringsgrupp på vår skola. Där det ingår lärare från olika arbetslag som har ett stort intresse för det här med digitala verktyg och digitalisering och så. Mm. Hur tycker du att det har fungerat för er då? Ja, vi har ju lyckats väldigt, väldigt bra med just Google-certifieringen. Vi ligger ju nära 100% Google-certifierad personal. Vi har både vår rektor och våra biträdande rektorer är Google-certifierade. Vår specialpedagog är Google-certifierad och vår administratör faktiskt också Google-certifierad och elevassistenter som också är Google-certifierade. Och det här arbetet, jag kan säga, Peter är ju vår verksamhetsnära IKT, vårt stöd om man säger, från förvaltningen. Och jag vet, när vi hade ett av våra första möten så frågade Peter hur vi skulle göra. Och jag var lite så här, jag vet faktiskt inte hur jag ska kunna motivera mina lärare att ta av sin planeringstid och sätta sig och göra detta. Så att det var svårt i början att hitta något sätt. Och det var ju först när min rektor beslutade sig för att det här skulle in i vår åtagandeplan. Att digitaliseringen skulle in i åtagandeplanen och att man la tid i årshjulet för det här. Som vi faktiskt kunde göra verklighet av, att göra någonting av detta. Så att vi har då gått från... Ja, till en början var det ju stort sett bara jag som var Google-certifierad och nu är det nästan hela personalen som är Google-certifierad. Och det har vi gjort. Dels vi har haft Peter på utbildning till en början innan vi hade en riktigt stabil digitaliseringsgrupp. Men sen har vi ju i digitaliseringsgruppen haft workshops i Googles verktyg. Heldagar där personalen har fått gå runt och då har vi använt oss av... Peter har ju gjort en massa... YouTube-filmer, så de har vi ju använt oss av i den här också, i den här utbildningen. Och så har vi haft några stycken utav de här workshopsen för personalen. Och sen har de direkt i anslutning dagen efter fått skriva provet här på skolan då. Så att de har fått tid under våra fortbildningsdagar till att göra detta. Och vi i digitaliseringsgruppen har ju också då, ni pratade om den här självskattningen. Det har ju också vårt viktigaste verktyg i digitaliseringsgruppen. Vi använder oss av det i vår analys för att se vad vi behöver göra på vår skola. Så att det är ju på alla plan kan man säga, ända ut på skolorna. Det är inte bara på förvaltningen utan det är även vi på skolorna som använder oss av självskattningsverktyget för att se vad vi behöver arbeta vidare med på vår skola. Vad ser du för vinster med att nästan hela personalen och ledningen är
Google-certifierad? Alltså det är så mycket lättare i ett samarbete. Jag behöver inte förklara. De vet vad de ska göra. Jag kan säga, du, kan du göra det i dokument? Kan du skapa ett dokument? Eller kan du... ja, det blir mycket, mycket lättare i samarbetet oss emellan. Men också att de kan vara ett större stöd för eleverna. Eftersom alla har en Chromebook och de arbetar i Google-miljö, så behövs det ju även vuxna som kanske kan hjälpa dem vidare. De är ju duktiga att hjälpa varandra, men även vi vuxna behöver kunna vara ett stöd för elever. Du Malin? Ja? Kan du ge några exempel på någonting som har hänt efter att man har certifierat sig, som man har liksom använt i undervisningen som man inte har gjort innan kanske? Ja, det finns jättemånga exempel. Men vi har ju lärare som har till exempel det här med Google Formulär är ju väldigt bra verktyg för oss lärare i undervisningen. Och tack vare de här workshopen så är det ju väldigt många lärare som faktiskt har börjat använda sig av det här verktyget. Och de är liksom mer lyriska över det här verktyget, att de sparar så mycket tid och att jag inte visste detta innan, sa de och så. Så det har ju varit väldigt, väldigt många för sig som har börjat använda sig av det i sin undervisning på väldigt många olika sätt. Inte bara som prov utan också som en liten check när man startar lektionen. Kollar av hur gick min förra lektion hem? Lärde de sig det jag trodde de skulle lära sig? Sen Google Sites har vi ju lärare som inte hade en aning om vad det var för någonting och som numera använder det. För första gången har använt det nu då i sin undervisning där elever har fått lägga upp berättelser och så. Så att hon arbetar, den här läraren som jag tänker på med Google Sites, hon arbetar tillsammans med eleverna med Google Sites. Mm. Kan ni säga att eleverna har börjat använda fler verktyg i Google-miljön? Det har de gjort. De har ju bland annat lärare som kanske inte kunde Excel har ju lärt sig att använda Google Kalkylark och det har vi också använt oss av i undervisningen och visat eleverna hur man kan använda det. Vilket ju också är ett väldigt bra verktyg för att sammanställa och ja, ni vet ju själv, jag behöver inte förklara det. Men, så att ja, vi har och även andra verktyg. Att när vi blir säkrare så kan vi ju lättare hjälpa våra elever att använda sig av de verktygen också. Blir det en delakultur mellan lärarna också när man hittar nya sätt att använda verktygen? Ja, absolut. En sak är ju det tekniska men även pedagogiskt. Ja, det blir det. Häromdagen, jag måste berätta detta, det här visste inte jag, det vet jag inte om ni vet heller. Men häromdagen så var det en av mina kollegor som delade på, vi har en sida där vi delar allt möjligt med varandra i personalen. Och då var det en av lärarna som sa, visste ni detta? Och då var det att man kan använda sig av Google Kalkylark för att översätta. Så att man lägger in en formel för översättning i olika språk och sen så kan man bara lägga in ett ord på svenska och sen får man den översatt till alla möjliga språk på ett knapptryck. Och det vet inte jag om ni visste, men jag visste inte om detta. Och att man kan använda just Google Kalkylark, att man kan koppla Google Translate in i Google Kalkylark. Och det är ju superhäftigt. Det är ju, när man ska jobba med translanguaging eller så som lärare så är detta ett fantastiskt verktyg att använda sig av. Ja, för det är just det här som jag ofta hör, det här att som lärare säger att men jag kan redan Drive. Mm. Ja, och det är ju inte allt. Där är ju så mycket mer som vi kan använda oss av för att förbättra och underlätta för oss. Och det är det handlar om. Det handlar ju om att göra vår undervisning bättre. Digitalisering är ju inte ett självändamål, utan det ska vi ju använda för att öka lärandet hos eleverna och göra vår undervisning bättre. Det är ju det handlar om. Har ni haft några utmaningar under vägen fram tills där ni är nu? Digitalisering i sig, alltså varför vi ska göra det har vi ju haft fått ha diskussioner om och lärare, vi har ju vårt sätt att arbeta och det som vi har
testat oss fram till och som vi vet fungerar. Och det arbetssättet för många är ju analogt, det är ju inte digitalt. Så det vi har ju ibland fått, har vi fått ha liksom diskussioner runt omkring. Och just det här med att det är inte meningen att det ska bli ett självändamål, utan meningen är att det ska förbättra, underlätta och berika. Hur tänker ni framåt nu då? Nu har ni uppnått 100% av personalen som är Google-certifierade. Hur tänker ni vidare där med det? Alltså nu tänker vi att det här ska, det är ju klart att vi ska fortsätta, vi i digitaliseringsgruppen ska ju fortsätta och liksom dela goda exempel och utvecklas och så, men vi vidare tänker vi mycket på det här med internationalisering nu som ju är, så det är lite grann det som nog är vårt nästa fokus. Vi har lagt väldigt mycket tid på bara att kunna använda digitala verktyg och så, och det känner vi att vi, där tror jag att varje lärare kommer utveckla sig vidare och att vi kommer fortsätta att dela. Så att nu är det just det här med internationalisering som vi tittar vidare på. Och nu vill vi ju använda de här verktygen på andra sätt också, inte bara i vår undervisning här på skolan, utan kanske tillsammans med andra lärare och elever ute i världen. Är det något eller i Europa. Är det något specifikt verktyg du tänker att ni kommer att använda i det här internationella arbetet? Det är ju Meet. Google Meet är ju ett väldigt viktigt verktyg. Men också bara att ha en gemensam mapp i Google Drive. Kunna dela saker och dela dokument. Undervisningsexempel eller hur vi nu vill göra. Eller hur de lärarna som gör det. Eller vill göra det gör. Jag tänker på Peter och Tanja där också. Vad är ert nästa liksom framtidsspaning? Har ni något mål eller visioner? Eller? Vi har ju något som heter Varje elevs bästa skola, digital certifiering. Och de som kommer in på ett över 3,0 på självskattningen, de har då möjlighet att kunna göra en ansökan till att bli en digitalt certifierad skola. Och Malin Åkerströms skola är ju med där till exempel. Så mitt mål är ju att se till att skolorna är så bra som möjligt inom det digitala området så att de kommer över 3,0 och att de då kan ansöka till att gå med i Varje elevs bästa skola digital certifiering. Där de får lära sig ännu mer om att utvecklas inom det digitala området. Tanja också, eller? Och mitt mål är, om jag tänker på de skolorna som jag har ansvar för, är att se till att alla skolor certifieras och har minst 30% certifierade pedagoger, om vi tänker på Google. Och jag ser ju att några skolor kanske ligger väldigt lågt och så. Och det ser jag när jag är ute på skolorna, att de kanske inte använder sig av den miljön så som det är tänkt, att så som vi har som mål att skolorna ska använda. Så jag vill lyfta de skolorna till rätt nivå så att de också känner glädjen och så att de också känner att de har accelererat. Så det är ju för elevernas liksom lärande vi gör detta. Så det är mitt mål. I Malmö så använder vi ju Google Classroom på en bred front på nästan alla skolor. Hur ser det ut hos er, Malin? Vi jobbar ju mycket systematiskt ända in i klassrummet, så att vi har ju, alla lärare har ett classroom för varje ämne och klass som man undervisar i, och strukturen i klassrummet ska se likadan ut för att det ska vara enkelt för eleverna att orientera sig. Så i classroomet så har vi allihopa på samma ställe, har vi alltid lagt upp vår lektionsplanering, och lektionsplaneringen är också likadan i alla classroom.
och i våra planeringar, så att den själva dokumentet är likadant, så att eleverna känner igen sig med bildstöd och så i det här dokumentet. Och det vet ju eleverna om, att är de till exempel hos tandläkaren så kan de gå in där inne och se vad gör vi på lektionen, och där lägger vi in länkar och så till vårt läromedel eller till annat som de ska arbeta med. Så att det är strukturerat så, och vi lägger även in vikarieplanering där, så att i förväg, så att om jag är sjuk så vet jag om att då gör de den här uppgiften, för den har jag redan lagt in där. Och vi har också sett till så att vi har lagt ut alla våra koder till våra classroom, så att alla kan gå in i varandras classroom om man skulle behöva det vid något tillfälle, hjälpa någon elev eller sådär. Så att så jobbar vi, så att classroom är, vi startar varje lektion i classroom. Malin, jag vill ställa en fråga. Har du något tips? För jag ser att ni har jobbat väldigt mycket med likvärdighet, att det ska vara likvärdigt på hela skolan. Har du något tips om det är någon skola som det är väldigt olika i förskoleklass om man jämför med högstadiet? Hur ska man få till den här likvärdigheten? Yeah. Hur har ni jobbat för att uppnå det? Jag måste återigen säga att det är ju vår ledning, vår rektor, som har drivit på. Allting vi gör måste ju grunda sig i att det ska bli bättre för våra elever, att de ska lära sig mer. Och likvärdighet är jätteviktigt för elevernas skull. Vi har ju många elever som har behov av stöd, som kanske går till en specialpedagog eller de sitter med en assistent någon annanstans eller så. Och då ska det ju inte vara så att man måste ägna en kvart åt att hitta rätt, utan de måste snabbt kunna veta att men här ligger det alltid och där, så att man kommer in rätt direkt för elevernas skull. Det är inte, ja, och det är vår ledning som har sett till så att så här ska vi arbeta på vår skola. Och det har varit ett prioriterat mål för oss flera år nu. Vi har faktiskt fått en fråga här också. Skriver skolorna en ny digitaliseringsplan varje år inför kommande år? Eller hur fungerar det? Jag vet inte vem som ska svara. Är det Martina eller är det någon annan? Nej, jag tänkte att det var spontant i mal. Jag vet inte, vill du svara? Ja, jag kan svara på det. Ja, vi skriver ju en ny varje år. Jag uppdaterar den. Därför att en del av målen är ju väldigt långsiktiga mål utav det vi arbetar med. Men jag skriver en ny som jag sen tar med min digitaliseringsgrupp och kollar. Tycker ni att detta verkar bra? Och när jag skriver den, den skriver jag i slutet av året. Utifrån när vi har analyserat vår självskattning. Och då skriver vi den, och eller jag skriver den, för jag har ju mer tid i min arbetstid, och sen så får de säga till om de tycker att den är bra eller så. Och sen presenterar den rektorn, och sen ska hon godkänna den, och sen är det den som gäller då från augusti sen. Men den ska utgå ifrån Malmö stads digitaliseringsplan, eller det måste väl på något sätt hänga ihop? Ja, det gör det ju. Det gör den ju eftersom vi jobbar utifrån Malmö stads digitaliseringsplan. Vi är ju en av de skolorna som är på väg att bli digitalt. Hoppas vi, säger jag till Martina och Peter. Hoppas vi att vi är på väg att bli en av de digitalt certifierade skolorna i Malmö. Jag tänkte, du har nämnt digitaliseringsgruppen nu några gånger. Vem är det som ingår i den? Det är kollegor, lärare från alla våra arbetslag som har ett intresse. Vi har inte, det är inte så att de har blivit till så här beordrade att vara med där, utan de har själva sagt jag vill vara med och har ett intresse. Och vi är väldigt olika, vår digitaliseringsgrupp. En del av oss, en del av dem i gruppen är väldigt så här tekniskt, de är väldigt duktiga tekniskt, och andra är väldigt duktiga pedagogiskt. Så här kan man använda det här verktyget för att förbättra elevernas lärande och så. Och det är ju, vi är ett stort stöd för varandra och ett jättestort stöd för mig som IKT-pedagog. Och de är ju jättestort stöd för sina kollegor i arbetslaget, framför allt, som de ju ska vara. Då måste jag ha en följdfråga där. Finns det
IKT-pedagoger på alla skolor? Det kanske är Peter och Tanja som ska svara på det, eller hur har man organiserat det arbetet? Har ju en del med ekonomi att göra här också, att kunna, för en skola att kunna ha råd och anställa en IT-administratör eller en IT-pedagog, och det är inte alltid skolorna har det. Och där känner jag också att i min roll att kunna påverka ledningsgrupper och informera dem om hur bra det är och hur viktigt det är att ha en IT-pedagog och en IT-administratör. Som Malin här till exempel, 25%, endast 25% anställning som IT-pedagog, och ändå har gjort ett gigantiskt arbete. Så ibland räcker det med det lilla, men det vill också till att det finns en ledningsgrupp som krattar gången, som krattar vägen för att det ska kunna finnas möjligheter att utvecklas inom det digitala området. Man ser att det faktiskt ger en vinst, en effekt. Mm. Det gör det absolut. Mm. Hur ser det ut i ditt utbildningsområde, Tanja, med IT-pedagogen? De flesta skolorna har en IT-pedagog som har fokus på pedagogik och en IT-tekniker som har fokus på de tekniska bitarna. Sen har jag någon enstaka skola som saknar helt, och då är det jag som stöttar upp väldigt mycket. Och som Peter säger så försöker man inspirera till att hitta lösningar och kanske låna en IT-pedagog från en annan skola några timmar. Och där har jag lyckats på den skolan som inte har, och de har förstått vilket behov som finns och att det är viktigt. Så att det är viktigt att det finns den positionen på skolan. Mm. Och att ledningen stöttar upp och ser till att den personen lyckas i sitt uppdrag. Mm. Mm. Träffas de IT-pedagogerna och har något slags nätverk också i Malmö då? Ja, det gör vi. Vi har ett jättestort IKT-nätverk i Malmö. Vi är ju över 100 personer i det. Och representanter för skolorna som då kan vara blandat IT-pedagoger, IT-administratörer, det kan vara skolbibliotekarier, det kan vara administrativa chefer. Vi har en del rektorer med också som sitter i referensgruppen som heter Digital skolledargrupp. Och vi träffas två gånger per termin. Och har ett gemensamt informationsmöte, och sen så ses vi i lite mindre konstellationer i våra utbildningsområden. Och då har vi olika teman, och ett av våra teman handlar ju om vår handlingsplan och hur vi kan stötta skolorna i det arbetet och vad som är aktuellt just nu. Och vi kommer ju nu analysera vår självskattning här efter den 31 mars, och då kommer vi se vad vi behöver stötta upp med centralt, med vad skolorna har behov av när det gäller kompetensutveckling. Och då kan det absolut vara att vi kommer att erbjuda stöttning kring Google-certifierad pedagog. Och där har vi ju många olika modeller, Tanja och Peter, som skolorna har genomfört den här utbildningen. Jag vet inte om ni vill säga någonting om det. Hur kan en skola arrangera det här? Malin har berättat om hur de har gjort, men det finns ju andra exempel. Jag tänker ju att det finns ju skolor som låter pedagogerna göra det helt på egen hand utan någon avsatt tid, men att man kanske sitter tillsammans på skolan och gör provet. Vi har skolor som har använt någon av oss som stöd och avsatt 2 timmar varannan vecka på att få utbildning i verktygen, och sen jobbar man så under ett helt läsår med målet att så många som möjligt ska också certifiera sig. Men det är ju inte provet i sig som är målet, utan det är ju att fördjupa sina kunskaper i de här olika verktygen. Och det vill vi väl poängtera ytterligare. Vi snackar ju mycket om att vi ska göra provet, men det är ju en stor vinst att gå igenom de här 13 modulerna i träningscentret, Googles träningscenter. För att man lär sig alltid någonting nytt om de här verktygen som man kanske inte kunde innan. Då kan vi säga det, Martina, där att
I det här dokumentet som jag har delat i chatten här så finns länkarna till både det här Teacher Center, lärarcentret, där man kan certifiera sig och man kan gå in och titta och kolla på modulerna och lite andra länkar, så titta gärna på det. Mm. Jag kanske kan också lägga till att det är viktigt att förvaltningen också stimulerar detta. Och det har grundskoleförvaltningen i Malmö gjort så att de står för kostnaden för voucher. Jättebra att du sa ja, det. Ja. Kostnaden för provet menar du? För provet, ja precis. Ja, ja, ja. Precis. Men in, ja. Så att vi får, det kostar ingenting för skolan att gå och göra detta. Vilket är otroligt generöst. Och vi har blivit Sverigeledande i certifierade pedagoger i Malmö. Mm. Så det har ju verkligen gett resultat. Vi är mycket stolta över allt det fina arbete som sker på skolorna. Det är därför jag säga också att också väldigt viktigt att man för vår del, för att kunna analysera, nu pratar jag om självskattningen, men Google certifierad eller certifierad pedagog är en del av i detta. Men att annat stöd också som är viktigt är ju när man ska analysera, hur man ska analysera, så att det finns ett analysstöd. Det är också har varit jätteviktigt för oss. För att när man sitter där med självskattningen och inte riktigt vet hur man ska göra, då behöver man ha någon typ av mall eller stöd. Och det har vi i Malmö stad. Vi har både processstöd och modulstöd som har varit jätteviktiga verktyg när vi ska analysera vad vi ska göra på vår skola kommande år. Så det är också något som man behöver tänka på, att det räcker ju inte bara med utbildningen och så här, man måste veta hur man ska ta hand om den datan man får från, det behöver man också hjälp med. Mm. Det är svårt att komma på det själv. Ja, jättebra att du säger det, Malin. Mm. Jag tänker under de här åren som vi har haft förhandlingsplan så har vi också kunnat se i grundskolan som helhet att pedagogerna generellt sett skattar sig lågt på det här med kompetensutveckling. Så det är därför vi försöker se till så att vi finns som ett stöd i detta så mycket som möjligt. Och då är det ju kompetensutveckling i Google certifierad pedagog är ju en del av det. Så att vi har ju olika data vi kan utgå ifrån i vårt stöd till skolorna. Men ni pratade förut om resurser, för vi har ju det här lärarcenter där man kan göra den här digitala certifieringen. Men Peter, du pratade också om att, och Tanja också, om att ni hade väldigt mycket resurser. Är det någonting som ni har gjort själva, eller vad är det för resurser ni har? Jag har skapat en del videos på min YouTube-kanal. Ja, den ligger öppen för alla att se. Så jag har spelat in videos till hur de olika Google-verktygen fungerar. Nu börjar de bli uppåt en 1,5-2 år gamla. Det har hänt mycket sedan dess. Men jag tänker att det var ett ganska bra stöd till pedagogerna att kunna gå in och titta på hur bygger man en Google Sites-sida till exempel. Hur använder man ett kalkylark eller ett dokument eller ett Google Classroom. Det har jag, tänker jag att det har varit en del hjälp för pedagogerna att kunna ta del av. Mm. Och det har verkligen varit toppen att ha det materialet att hänvisa till, Peter. Jag ser att vi har några frågor här i det här dokumentet, Rakel, också. Spännande, då ska jag, har jag inte hunnit med. Just det, hur har ni tagit fram självskattningen? Ja, den är ju intressant. Är det samma för alla skolor eller har man individualiserat de här självskattningen och vad går de ut på? Mm. Ja, men vår handlingsplan kommer ju ursprungligen från ett irländskt projekt som gick ut på att man skulle kunna se vilka skolor som hade kommit lite längre i sin digitala utveckling och också kunna resursfördela utifrån det. Och sen spreds detta till att bli ett europeiskt samarbetsprojekt där Malmö och Sverige då var en av de deltagande länderna i detta projektet. Där vi då tog inspiration från det här irländska arbetet och det europeiska samarbetsprojektets framtagande av en roadmap för digital mognad. Digital Schools of Europe hette det projektet som är avslutat. Men Malmö tog inspiration, de skolledarna som var på besök på Irland och
deltog i det här projektet inspirerades och tog detta till Malmö och byggde upp den här handlingsplanen som vi kallar Varje elevs bästa skola digital certifiering. Och vi har haft en treårsperiod som är avslutad och vi har nyligen uppdaterat och reviderat vår handlingsplan och också uppdaterat vår självskattningsverktyg för att vi ser att vi har behövt utmana skolorna på en högre nivå och få in lite mer saker som vi behöver utmana kring. Nätsäkerhet och dataskydd och så. Så att vi har helt enkelt behövt uppdatera den. Och sen har ju även Irland inspirerats av hur vi har gjort. Så att vi har ett fortsatt samarbete här kring den här självskattningen som är årlig. Då finns det ju en fråga här, Martina, om man får fråga, är den här tillgänglig för andra eller är den hemlig? Finns det saker här som ni har pratat om som man kan dela eller är det? Ja, den ligger inte ute på något sätt en öppet plattform, men man får jättegärna kontakta mig så kan jag skicka vår handlingsplan. Jag har också berättat för andra kommuner om hur vi jobbar med vår självskattning, så att det är bara att höra av sig så kan man få ta del av det. Den här självskattningen var det väl också då, om den fanns som en mall som man kunde titta på och utgå ifrån, så man inte behöver uppfinna hjulet från början. Det är det som är så fantastiskt här att ni delar med er, för att jag tror att det är många som blir inspirerade av att hur börjar jag, hur kommer jag igång? Så får jag fråga, hur ska man som kommun börja den här resan? Var startar man någonstans? Med att skatta sig, menar du, eller? Ja, hela den här processen att Google-certifiera lärare och få skolorna digitala. Ja, jag tänker att någonstans behöver man ha identifierat ett behov i sin verksamhet. Och det kan ju vara många olika saker, men är det så att man har Google Workspace i sin kommun och i sin del av verksamheten, så känns det väl värdefullt att man kan hantera de verktygen, och då kanske man börjar där, att fördjupa sig i det och öka sin kompetens. Och det handlar ju om att vi indirekt också ökar och utvecklar elevernas digitala kompetens när vi använder verktygen i undervisningen. Så att det måste ju vara utifrån behov och de utmaningar som man ser från sin verksamhet, vilka åtaganden man har och så, precis som Malin berättade innan. Så att jag tänker att det är en god början. Mm. Det är någon som har svarat långt och fint här på. Så gå gärna in i dokumentet om du vill ha lite svar på de här frågorna. Så kan ni skriva fler. Så får jättegärna fylla på med frågor här om det är så att ni har fler saker som skulle vara intressant för andra att ta del av. Så kan vi svara och fylla på där. För det här dokumentet kommer ju finnas kvar och vara öppet. Så kan spara länken till den och kommer vi återkomma och skriva mer i det dokumentet. Där finns ju som sagt även länkar till olika saker. Martina, klockan går. Nu har vi redan hållit på i 50 minuter här. Är det något mer som ni skulle vilja dela med er av här som ni tror kan vara intressant? Ja, jag vet inte. Vad säger vi, Peter och Tanja? Har vi någonting? Ja, jag har en kort grej med lite med mod och rädsla att göra ett Google-certifierad pedagognivå 1-provet. Man får visa lite mod att göra provet, och där finns en liten rädsla att misslyckas, att kollegor ska få reda på det. Se det som en styrka istället, att våga göra det och våga misslyckas. Jag är en av dem som har misslyckats med Google-certifierad pedagognivå 1 till exempel. Martina räcker också upp handen bakom också. Våga göra det, visa mod. Och man läser väldigt mycket på provet också. Fixar man inte det första gången så fixar man det till andra gången. Bra, så säger vi ju till våra elever, så det var jättebra att du sa det, Peter. Malin, har du något tips? Ja, alltså jag kan nog bara, jag hör ju att en del säger att på en del skolor så jobbar man med detta på sin egen tid eller vad man ska säga. Och det jag kan säga är att få med sig skolledningen i detta är A och O. Får man med sig en skolledning i detta så, och har några engagerade pedagoger som jobbar med det, så går det otroligt mycket lättare och snabbare och bättre, tror jag också.
det är, ja, du, ni som är lärare vet ju hur värdefull tiden är annars om vi inte får avsatt tid till det. Så att, ja, det är nog det jag kan säga. Mm. Det är väldigt viktigt. Och jag kan hålla med Malin att det är viktigt att få med skolledningen och att man kanske hittar på några värde, alltså vad ger det för värde för eleverna? Mm. Att lyfta fram några aspekter som ger värde för att vi ska göra detta. Mm. Delar ni goda exempel så att på någon Google-sajt eller någonting sånt, eller är det bara internt? Det är nog en internt stor. Mm. Ja, vi har försökt att få till någon slags teach meet. Vi har lite planer på hur vi skulle kunna göra det framöver. Men när vi är ute och stöttar pedagogerna på skolorna och utbildar i Googles verktyg så brukar vi ju inkludera att de får dela med sig av hur skulle du kunna använda just det här verktyget i just ditt ämne. Så det blir ju en inbyggd delakultur just under den utbildningen som sen, tänker jag, kommer att sprida sig förhoppningsvis. Men det är det viktiga, att bygga upp en bank av användningsområden för de här verktygen så att man inte tänker att man bara ska lära sig hur verktyget fungerar, utan man ska kunna se varför ska jag ta in just detta verktyget i mitt ämne? Vad är det jag vill komma åt? Vad är det jag vill uppnå? Och sen kan man använda ett och samma verktyg på flera olika sätt. Det tycker jag är fascinerande. Det är väl en av de tankarna jag har fått när vi har stöttat skolorna. Att de får syn på det. Att det verktyget, till exempel Google-formulär, att det kan användas för att det kan vara ett frågeformulär. Men man kan göra interaktiva berättelser. Det kanske man inte tänker på direkt. Så att när vi utbildar så brukar vi ge exempel på liksom grundnivån på verktyget och sen det här kan man göra också. Bra tips. Mm. Spännande. Nu ska vi ju faktiskt så här. Om det är så att det här är ett jätteintressant ämne. För jag ser att många är kvar och tycker att det är intressant att lyssna på er. Så får vi ju följa upp det här på något sätt. Och hur det blir, det får vi ju återkomma med. Men vi kommer att ha ett lärarfika till i april. Och jag ser, Jonas, att du är med. Vill du bara slå ett slag för nästa lärarfika? Jo, nej, som sagt, jag tänkte nästan säga det du sa med uppföljningen på det här. Det är nästan som en stafettpinne. Det skulle vara spännande att höra någon annan kommun som har gjort någonting liknande och säga, men så här gjorde vi, så det blir en sån här delakultur. Mm. Men som du säger, nästa lärarfika är den 8 april klockan 15.00. Det är också en fredag. Så om ni tycker om fredagar är bra, tycker ni inte om det så tyvärr blir det samma dag. Det är svårt att hitta tider. Men lite annorlunda format, för att då kommer vi istället ha runda bordssamtal. Så det kommer inte spelas in. Så om man vill ta del av det som vi kommer fram till så kommer det finnas anteckningar. Men annars så är det vara med och jobba utifrån 3 stycken elevtyper. Man kallar det ibland för persona. Och så tittar vi på, när vi möter den här eleven i klassrummet, vad är det för tillgänglighetsfunktioner vi har tillgång till via våra Chromebooks och även i Google Workspace-miljön. Spännande. Det ser vi också fram emot. Så, och sen måste jag ju säga, min lilla kupp är ju också det att vi har tittat på SPSMs material och rekommendationer och har sagt att det finns ju så otroligt mycket mer, så att vi ska i slutet försöka också skicka våra förslag och idéer till dem för att börja ett försök att liksom se till så att det blir en resurs för någon som kanske börjar på nytt så man vet vad man ska vända sig. För det känns naturligt att, om ni inte vet, ju skolpedagogiska, specialpedagogiska skolmyndigheten. Ja, det är bra, Jonas. Ja, det låter jättespännande, vad kul. Det ska vi se fram emot och det ska vi också hänga på. Men Martina, det kanske är så att vi ska försöka runda av här nu. Och skriv gärna som sagt i dokumentet, ha kvar det. Och vill ni få kontakt på något sätt eller ni har frågor som ni tycker att det här borde vi följa upp i ett möte till eller i ett nästa lärarfika eller så. Så skriv gärna där och så återkommer vi. För jag har i alla fall fått en massa spännande tankar och idéer.
Så jag vill ju säga ett jättestort tack till... ja, här kommer lite fråga. Inspelningen kommer att finnas på GIG Swedens Google-sajt. Och länken till den finns i dokumentet. Jag kan lägga den här igen i chatten. Så GIG Sweden, googla på det så kommer du till en sajt och där finns alla inspelningar. Och där finns även alla andra inspelningar som vi har gjort tidigare. Så där får ni gärna gå in och titta och botanisera. Men ett jättestort tack till Malin och till Tanja och till Peter för att ni var med idag. Och vi jätteuppskattat att ni delade med er av era erfarenheter. Verkligen, stort tack. Mm. Det var en fin kommentar, det var ju nästan magiskt. Ja, det tycker jag med. Jag blev jätteinspirerad här att sätta igång och börja. Så att vi kommer säkert tillbaka till er på olika sätt. Och så hoppas vi att vi ses den 8 april. Mm. Spännande. Tack så jättemycket. Tack alla. Ha en god fredag allihopa. Tack detsamma. Tack detsamma. Hej då. Hej då.